Mitt namn är Johanna Liljedahl och jag är din liberala kandidat i Salem. Kommunen växer, men vi vill inte bara bygga bostäder utan vi vill bygga socialt och klimatmässigt hållbara samhällen också. Det ska vara lätt att vara företagare eller förening i Salem och vi vill se till att det finns bra vägledning att tillgå. Just din valfrihet är viktig för oss, oavsett om det är val till skola, förskola eller äldreomsorg. Och just skolan är en jätteviktig fråga för oss liberaler. Eleverna ska mötas av bra kvalitet, kompetenta lärare, studiero och bra studiematerial. Det är också viktigt att din vardag fungerar, med allt från snöröjning till bygglov. Och du ska alltid nära till bra vård och kollektivtrafik. Liberalerna vill göra Salem till Sveriges tryggaste kommun igen. Och därför hoppas jag och Liberalerna i Salem på ditt stöd i september.